Girig behöver man inte vara, men... Men det är du. Det är lång. Snabba beslut. Kom igen, strängen. Den här behöver du. En, två, tre trycker man. Då fastnar det som man håller den emot. Fokusera nu. Ja. Jag kommer att köra igång tiden när du går in i luckan. Och tänk på det, svettas inte. Svettdroppar, DNA och allt sådär på golvet. Kör på! Ja, det är bra, Fredrik. Kör på, men var försiktig. Ser du nyckeln? Inte röra golvet. Tänk på att inte röra golvet. Får inte tappa någonting på golvet heller. Tappa ingenting nu. Eller vill ni skrika? Nej, det är bra. Skrik du. Det är bra. Ja, kom igen nu, Fredrik. Nu. Lite. Bra. Kom igen nu. Det är bra jobbat, strängen. Bra. Nu... Fint. Oj. Shit. Bra. Ja, det är bra. Kom igen nu. Akta. Ta det försiktigt där. Akta där. Försiktigt. Luta dig ut och kräla ut på den. Inte stå. Andra hållet så du når nyckeln bättre. Kom igen nu. Luta dig ner. Och... Nu måste du på. Nu måste du på. Skynda dig nu, Fredrik, för nu har halvvägs gått. Nu får du skynda dig. Hör du mig? Ja. Kom igen nu, tempo. Tempo. Sätt den rakt. Pumpa. Två pump. Härligt. Kom igen nu, nu har du bråttom. Ja, nu har du bråttom, Fredrik. Skynda dig, lägg tillbaka plattan. Lägg tillbaka plattan. Nej, han kan ha med sig den. Nej då. Skynda dig nu. Nu är det bråttom. Nu är det bråttom. Ja, det är bra. Kom igen nu! Akta så du inte tappar någonting på sista här nu! Det är lugnt! Du hinner! Oj, oj, ta lugnt! Du hinner! Akta golvet! Du hinner! Akta foten där! Skynda! Skynda! Ja, det är gott, Fredrik! Det är gott! Jättebra, Fredrik! Tre nycklar! Alla skrek där utanför. Kom ut! Jag trodde tiden var ute, men det var på håret. Det är lek på allvar, va? Man ska ha kul, det är grundinställningen. Och sen ska man ju givetvis tävla i det också. Det ska vara kämpaglöd, men framförallt komma hit med en positiv attityd. Sen är det bara att sopa rent.